Svenskt mode på frammarsch öppnar för ny modejournalistik. Nu ska en bild säga mer än 1000 ord igen. I kölvattnet av den våg av optimism som svenskt mode rider på har flera nya modetidningar etablerat sig. Senaste raden är den helt bildbaserade Fashion Tale. Jag tycker klimatet för svensk modepress är väldigt hysteriskt. Och jag tycker att det är väldigt, tycker det finns väldigt lite själ i det. Vad vi vill göra är att på något sätt dämpa den här hysterin och mer fokusera på vad mode verkligen är. Som är stil. Det är personligheter. Det är den du är. Och den du aspirerar att vilja bli. Svenskt mode är yrt av optimism just nu och ibland känns det som det är fler modeveckor än vanliga veckor i kalendern. I kölvattnet av framgångarna har flera nya modetidningar etablerat sig. På ena sidan av spektrat har vi det litterära modemagasinet Litkes som i essäliknande texter sätter kläderna i sina sammanhang. Och nu kommer Fashion Tale, ett magasin i bokform med 208 ambitiösa sidor modefotografi som vill berätta något. Det som jag är intresserad av, det är det stora modefotografiet. Det är de här bilderna som man sugs in i, som man vill se. Man vill se mer av och man vill på något sätt få ut någonting av dem. Och sen avspeglar ju mode alltid det som händer i nutiden på något sätt. Och då skapar vi våra berättelser utifrån det som vi ser på nyhetssändningarna. Modebranschen har historiskt fungerat lite som en mecenat för stora fotografer och många av tidernas största har tidvis jobbat inom genren. Men i Sverige har det länge fattats en naturlig plattform på hemmaplan för våra bästa modefotografer. Och frågan är i vilken utsträckning förutsättningar för en sån här tidning påverkas av den svenska modehypen. Jag tror att det absolut finns ett samband och att det lite grann handlar om samma scen också. Att de som, modevärlden är ju så stor som scen totalt sett. Men det finns en liten klick på den svenska modescenen bland designer och liksom, journalister och andra som jobbar med mode i Sverige som är väldigt intresserad av liksom den här, ett mer alternativt förhållningssätt till mode. Hur skulle du säga att modepress som sådan i Sverige mår? Jag tror att svensk modepress mår ganska bra, men de här produkterna på alternativscenen som vi pratar om, det är, handlar väldigt mycket om att jobba ideellt. Från ett kreativt perspektiv kan man väl säga att svensk modepress mår ganska bra för tillfället.